1169 i Matte 3b och Matte 3b i CVUX och 1148 för Matte 3c. 1169. Visa att... Okej. Ja. Visa att 2 roten ur 3 är lika med roten ur 12. Som sagt, om jag kan, roten ur 4 är 2, det vet ni redan va? Så om jag kan göra så här, roten ur 4 multiplicera med roten ur 3 är lika med, är det roten ur 12 då? Jo, det är roten ur 12. Så vi har visat det redan. B. Finns det mer? Okej. Roten ur 32. Dividerat med 4 är lika med roten ur 2. 32 är 8 gånger 4 va? Eller 16 gånger 2. Ja, precis. Kan vi skriva här 16 multiplicerat med 2 dividerat med 4. Och då får vi 16, roten ur 16 är 4. Roten ur 2. Dividerat med 4. Så ser ni att de blir 1. Det är därför att vi har roten ur 2. Då har vi visat det. Att de är lika.